Det är något nu. Ja. Ska sälja husvagn. För att? Ja, men du vet. Vi har bytt logga. Fjällbrynt. Med smör heter det, med smör. Och sen så, jag vet att jag har slutat. Det är slutat turnera. Levande dansmusik och, ja men du vet. Den första gången jag tog i handen, jag smekte dig och du på din värld. Men du, köp husvagnen. Ring mig nu. Jag vill sälja den. Jag kom, jag såg, jag ser. Vini, vidi, vici. Sara, kom du ihåg mig? Kom du ihåg mig? Vi dansade i djup. Flytta! Ja, du vet. Men nu ska allting bort. Med smör, inte med smör. Fjällbrynt. Nu. Ja. Årsmodell 61. Potential, renoveringsmöjligheter här. Köp den, ring, nu!